Måste stämma gitarren. Hej allesammans. Jag lånar Estes gitarr här. Gitarrer tycker inte så mycket om att ligga ute på stentrappor. Brukar de bråka. I always thought that I was special, one of the chosen few, that my life had a mission, and that God would see me through. Now I'm watching days go by, that's slowly burning down the world for an ordinary girl. I always thought that I had wisdom, that I could see it all so clear. I felt sorry for the lonely, yes, living life in fear. Now I begin to see, yes, that I've been looking in a mirror, trying to avoid the world of an ordinary girl. This is all there is, and the fire is there tonight. But I have never felt like this, and there's a heartbeat deep inside. And if you'd like to stay, yes, then maybe I will change my mind. Oh, yes, and learn to live in this world like an ordinary girl, an ordinary girl, an ordinary girl, an ordinary girl. Jag skulle bara vilja säga att jag tycker alla tar fram en hundring och så stoppar ni den i den här lilla, minst en hundring, i den här lilla, var är den någonstans? Den går runt, bra. Jag tycker att Sara gör ett helt fantastiskt jobb och jag har följt det här på några år. När Fadime försvann så kände jag, ja men alla våra röster kan bara inte tystas. Vi är många. An ordinary girl. An ordinary girl. An ordinary girl. An ordinary girl, hey.
very special, ordinary girl.